regno e voren kommer och så det är en fanike nu han kom i håll nätar bara in att det är inte vår och fan. Nej hore hejte det nu är tråkka upp i en skicklig kamera här. Man är råd att få på en sjuk på ett fanskap och så är det så hundeägaren ja. Så inte klara att plocka upp drittet sig. Det må vara helt förbannat min drevna. Nej, det kan inte vara så vanskeligt. Om jag ska tråkka upp i och plocka. Ska få fräst från mig här nu. Så ska ni få mig få köra tricks för att ta dessa jävlar. Så inte klara och plocka upp drittet. Kom och kör. Då må vi tejpa på gass i då. Bara lite med. Och så tar du på full framdrift. Faran gärna byggd alltså våra lokomotiv. Lös och fram. Sola sig en lort utan övningar. Fan alltså. Nu ska jag ta dessa hundejävlarna. Nu är det drit utöver. Nu är det blod på knokarna. Nej, nu ska jag ta det här en gång för alla.